4158 eller 5203. Vilken form har basiten i en cirkel? I en cylinder. Förlåt, jag har svarat redan direkt. Cirkel ska det vara där. Och B. Tar vi där B. Bestäm volymen. Så har vi V är lika med basytan. Ser man höjden. Basytan är radien upphöjt till 2. Multiplicerar med pi. Multiplicerar med höjden. Så har vi radien. Diametern är 6. Så måste vi ha 3,0. Upphöjt till 2. Multiplicerar med pi. Multiplicerar med 7,0. Så den som är exakta är 9,0. Multiplicerar med pi. Multiplicerar med 7,0. Då har vi 9 gånger 7 är 63. 0,0 pi. Och det här är kubikcentimeter. Eller ungefär. pi. Och det är ungefär 198 kubikcentimeter.